Nu är vi i Indien. Ja, tjusigt. Men... Va? Var är alla sköna hippisar? Jag hoppas att de inte kommer. Är du rädd? Nej, de är förskräckliga. Oh. Va? Åh, jag känner mig så härligt lugn när jag kommer till Indien. Ja, men Kristina, du är väl alltid lugn? Ja, men jag känner också de här gamla rökiga minnena. Åh, det var så härligt liksom, den tiden. Okej, men alltså nu när jag är i Indien så skulle jag så gärna vilja träffa en riktig indier som kan ge mig härlig massage. Borde inte vara helt omöjligt. Nej. Namaste! Välkomna till Allahabad och vår ashram som för ett särskilt program med en hashtag. Den heter Halsa Alkohol. Alkohol, det är så kallad akronym. Det innebär att vi har alternativ hälsa, vi kör med komplementär hälsa och holistisk hälsa. Alternativ hälsa är väldigt bra att behandla, för hälsan är inte särskilt dålig. Sjukdomarna ger inga symptom och det är jättebra med medicin som inte innehåller verksamma substanser, för de har inte heller biverkningar. Skön medicin. Nå, vi kan också behandla komplementär hälsa, så som till exempel benbrott. Ni vet, benet av, det behandlar vi på särskilt sätt med qigong. Vem kommer här? Hej. Hej. Namaste, säger man här i Indien. Jag är konsult på Uddevalla kommun. Jag projekterar det nya badhuset. Och vi konsulter, vi måste jobba på distans. Ja, men distans, då sitter man väl hemma och arbetar mot arbetet. Det är därför jag åkte till Indien, då är det ju distans till Uddevalla. Ja, god distans. Alla har bad Uddevalla, Indien, Sverige. Och jag undrar, hur renar ni vatten? Nej, i bassängerna i Indien. Det är rena vatten. I vår vackra stad flyter floden Ganges. Jag rekommenderar ni bada floden Ganges. Då lär sig att man behöver inte rena vatten i bassänget. Men om man blir riktigt sjuk då? Där du menar om du får ett alternativt mående? Då är det så att vi har faktiskt möjlighet. Nej, alltså, ursäkta mig, hon menar om det finns någon medicin där? Ja, men det finns. Om man blir till exempel andetruten, då tar vi till en anksalva. Anksalva, man kan säga kvacksalva. Det görs på anklever. Ja, men du är en kvacksalvare då? Jajamän, man tärnar kvacks. Ankleven ska tärnas. Och när man har tärnat den ska det kokas. Om bitarna så blir svala, kan man lägga dem i en strut och forma dem till en kon, en kalkon. Och den gör man sedan salva av, utmärkt salva vid holistisk behandling. Holistisk hälsa kan man behandla med kvacksalva. Vi har faktiskt många nya projekt på gång. Vi ser mycket, mycket fint i framtiden. Jag ska säga, framtiden hägrar. Namaste!